Nej, jag kommer inte svara på. Bara, vad ska du rösta på? Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Nej, men seriöst, jag har inte... Jag har gått runt. För den som inte vet vem jag är i Haninge. Det låter lite kaxigt. Nej, men mitt namn är Pamudo. Född i Gambia, uppväxt i Jordbro. Kom till Sverige 96 och sen dess har jag verkat där och lever här och skapat tillsammans med gruppen Panetos Vägen ut. En ungdomsförening som är i Haninge, Jordbro, Skogås, Upplands Väsby, Tyresö, Nynäshamn. Turnerat runt hela Sverige. Jag föreläser också, inspirerar unga människor och äldre människor att komma tillsammans och göra positiva saker. Jag har barn, jag har familj, jag har en fantastisk tjej, barn. Som fyllde år precis nu. Ja, som fyllde år nyss. Marinka fyllde år nyss och på det överraskade vi alla som vi ville skulle veta att du ska få en till, så jag kommer bli trebarnsfarsa snart. Nervöst. Men det är nice ändå, man. Ja. Vi är på Fredrika Bremer gymnasiet. Ni ska veta att jag gick här. Yeah. Fantastiska minnen. Jag gick på Fredrik faktiskt. Och det var den sidan som det nästan bara var snubbar. Och det var yrkesförberedande ämnen. Bygg, fordon och så vidare. Teknik och el. Och det var majoriteten liksom killar. Och jag egentligen ville göra fordontransport. Eller nej, jag ville göra fotboll. Musik och fotboll, det var det jag ville göra. Men hemifrån, farsan var så här: du måste göra yrke, riktigt jobb. Du kan inte hålla på och leka och tog fotboll och musik. Speciellt musiken som är en lekfull grej. Så att jag hade en fantastisk lärare, jag måste säga det. Kristina och Robert Gustafsson. De två liksom gav mig möjligheten att varje gång när jag var klar, speciellt Robert, när jag blev klar med mina grejer, med mina uppgifter med fordon, då fick jag komma över på den här sidan för att spela fotboll i fotbollslaget, skollaget, men också göra musik och data som extra ämne. Så att det gav mig möjligheten till att utveckla musiken ännu mer. Så tacksam för det, lärare som tänker utanför boxen. Det är jätteviktigt. Så vi är här idag för att göra festivalen där de har anordnat liksom, möjlighet att eleverna ska få rösta i skolvalet. Och vi då som Vägen ut kommer till med festivalen, kommer musiken och politikerna här och pratar. Vi går med varandra och försöker inspirera alla som är 18 plus och rösta den 9 september. Med Vägen ut då, föreningen som jag pratade om tidigare, så har vi under alla år som det har varit val, sedan Vägen ut startades 2004, så har vi alltid kommit in och involverat oss. För jag märkte redan då att allt som har med politik och den områden som jag bodde då gjorde, det fanns ingen kontakt, det fanns ingen riktig förståelse, vi visste bara att det var val och att på den tiden då så visste vi, så var pratet att väldigt så här, att Sverige, Socialdemokraterna är bra för invandrare, punkt. Det var det surret som jag hörde hemma. Men varför de var bra, hur de gjorde, vad de gjorde, det fanns ingen prat om det. Det fanns ingen kunskap om det. Och då märkte vi liksom väldigt tydligt att om vi ska påverka där vi bor, så måste vi vara involverade. Vi behöver folk som gör handling. Vi behöver politiker som är beredda att göra jobbet och visa att jobbet går och verkligen ta sin tid att göra jobbet. Precis som i ditt hus. Vakna på morgonen, kaos, skrik, bråk och allt det där, men du fixar det. In the end of the day, du fixar det. Du sitter ner, kanske pratar med din fru, vet du vad, det gjorde fel, kan vi lösa det? Barnen, men vi måste gå till skolan, vi måste lära oss. Vi fixar allt det som vi vill fixa. Tjena broder, är det bra? Ja, det är bra. Kul att se dig, man. Allt väl? Ja, det är bra. Nej, tjena boys. Kommer du ihåg mig? Ja, of course jag kommer ihåg. Ja, bra, röda skolan. Ja, mannen. Hisham din pappa? Hisham min pappa. Mannen, ey, du måste hälsa från mig. Jag ska hälsa från mig, okej? Alltid. Kul att se er, man. Gå ut och leta efter information. Det finns förenklade sätt att ta reda på vad man ska rösta på, de här kompasserna. För där står det liksom olika tycken från olika
partier, vad de tycker och tänker. Du ska bocka av och sen på slutet får du veta men det här är det känslan eller det här är det partiet som passar vad du tycker och så vidare. Det är det förenklade delen och sen finns det fördjupningar på varje parti. Hemsida kan du läsa på exakt hela grejen. Om du inte orkar med det, gör kompasserna. För där liksom, tror jag är ändå ganska bra riktat. SVT har en riktigt bra kompass som man kan göra som är skitbra. Så att, det är den förenklade delen. Och sen är det alltid bra att fördjupa sig i sin kommun. Snacka med de som vet. Snacka med någons pappa, någons mamma, någons kusin, någons brorsa, någon politiker, någon kompis. Prata om det i gänget liksom. Vad gör vi? Hur tänker vi? Vad vill vi ha? Hur vill vi se att framtiden ska vara? Och så vidare. Så att hitta bara. Det enda du inte får göra är inte rösta. Liksom, du måste ta ställning. För det är viktigt.